allihopa och välkomna till del 2 av videon där jag visar upp när ni har inrett mitt hus. Hus nummer 2 som jag har byggt så att ni ska kunna inreda. Och det första jag ska visa i den här videon är gjort av Esse Akesson. Jag hoppas att du gillar det. Jag hade lite bråttom till min ballettlektion. Så, och här har vi det huset och vi ska snurra runt lite på utsidan och... Jag tänker att vi ska gå igenom de här husen lite snabbt. Jag brukar alltid säga att jag ska gå igenom dem snabbt, men jag ska försöka att gå igenom dem snabbt så att vi kan hinna med så många hus som möjligt i den här videon och visa. Här har vi uppevåningen med badrum och ett litet barnrum och ett vuxet rum. Jag tycker det var jättefint inrätt och så. Det ser jättemysigt ut och så ska vi gå ner till nedervåningen. Och här har vi då självaste toaletten som ser ut så här. Här har vi vardagsrummet. Alltså jag tycker verkligen att det här huset var så himla mysigt. Jag gillar ju mycket så här svarta färger och det är verkligen är mycket svarta färger. Jag älskar de här stolarna som är till matbordet och här är min favoritbänk i köket. Av Elvira och Louise. Hej Sims Queen, jag tänkte att det kanske bor en mamma och hennes dotter i det här huset. Jag har också en fråga. Kan man bygga hus och göra familjer som du kan ha i ditt spel? Skulle betyda allt om du visar upp huset. Love you. Tack så himla mycket. Och ibland så har jag i mina serier som jag spelar med att jag säger att ni kan ladda upp en familj eller någonting på en hashtag så brukar de komma med i mitt spel. Jag har inte gjort det på ett tag nu men håll utkik i mina videos så kanske det dyker upp igen. Och här har vi detta hus som ser ut så här. Jag gör bara en liten snabb trädgårdstår eller vad man ska kalla det för. Och vi kommer upp på andra våningen. Vi har ett litet kontor här i hallen. Jag har typ inte sett att man kan ha den där datorn rosa men det var verkligen jättefint. Vi har badrummet som också var väldigt fint. Jag älskar den där duschen. Och här har vi ett sovrum till ett barn och... Det var väldigt kreativt att personen har skrivit någonting med lampor så där på väggen. Det var en väldigt smart idé. Och så har vi ett sovrum. Jag tycker det ser väldigt så här harmoniskt ut med de färgerna som är valda. På nedervåningen så har vi först ett badrum som ser ut så. Vi har ett litet tv-rum här. Verkligen så här jättemysigt tv-rumshörna som är där. Här kommer vi ut och jag älskar den här mattan. Jag vet inte varför jag själv inte brukar använda den här oftare. Den är verkligen supersnygg och gulligt litet hallbord. Och så kommer vi in till köket som ser ut så här. Nästa hus är gjort av Sigge J07. Och detta hus ser ut så här ifrån utsidan. Som vanligt så snurrar jag bara runt lite snabbt, ni kan se. Hur det ser ut och vi ska gå in på första våningen som ser ut så här. Och jag känner typ genast att det var väldigt så här härliga färger här inne i hallen. Det känns också så här, jag tycker typ att många hus känns väldigt harmoniska. Men även det här tycker jag känns väldigt harmoniskt. Vi har en toalett med lite tvätt som ligger på golvet. Och så har vi ett stort sovrum för kanske vuxna simmar och även en liten bebis. Jag har inte sett den där kaninen i de där färgerna förut men det var gulligt att den var lite prickig. Så vi ska gå ner på nedervåningen och vi kommer direkt in i toaletten. De har en sån här datorstyrd toalett. Här har vi då köket. Ganska fint och det är ganska mycket så här grått och vitt och svart och så kommer det lite färgstänk i stolarna och i den här barskåpet. Vi går vidare till själva hallen slash kontor kanske det är. Vi har en liten hjärtbjörn som sitter där och så kommer vi in till tv-rummet och det här tv-rummet var så himla mysigt. Jag älskar den här bänken som de har använt som ett tv-bord eller vad man ska kalla det för. Det var väldigt fint. Och det ser verkligen ut som att det är någon som bor här med de här hyllorna som man har ställt på en massa saker på. Nästa hus är gjort av Mojsan 09 och sen står det bara den text jag har skrivit. Det var Sims Queen som skrev det andra, men förlåt för jag gjorde om där utanför på tapeten men jag har inte det packet. Och det gör absolut ingenting ifall ni ändrar tapeter eller om ni inte har alla objekt som finns utanför huset och sånt där från början. Och här har vi det huset som ser ut så här på självaste utsidan. Vi ska såklart gå in och det sitter även lite så här grisdetaljer där ser jag nu.
Och när vi kommer in så har vi ett litet sovrum för ett barn här. Och så har vi ett sovrum för större simmar, tänkte jag säga. Man måste ju såklart inte ha vuxna simmar som bor här inne, men det ser ut som att det är det som är tanken. Och går vi ner på nedervåningen så har vi ett stort tv-rum med ett piano och en rosa matta. Och den där soffan ser så himla lyxig ut. Vi har en hall som inte har så mycket inredning, men det kan ju vara ganska skönt att ha det så också. Och sen kommer vi in till köket som har en sån här fin stenvägg bakom sig. Jag tycker verkligen att det är så fint att ha stenväggar i kök. Och så har vi även en toalett här inne. Nästa hus är gjort av Klara Fallén. Hoppas du gillar det. Och detta hus ser ut så här ifrån utsidan. Vi ska snurra runt lite. Jag tror att den här personen har satt ut massa så här lampor runt om den här ön själv. Jag har för mig att jag inte har gjort det i alla fall, och jag tycker det var jättefint. Och det var skönt med lite belysning så där. Vi har en mysig liten uteplats, och så ska vi såklart börja kolla på insidan av huset. Och först så kommer vi in till ett stort sovrum. Jag tycker det var jättefint. Det ser väldigt så här mysigt ut, och det känns som att man blir väldigt lugn av att vara här inne. Superfint. Och går vi vidare så kommer vi in till ett litet kontor med en liten fiskeskål på skrivbordet. Och här har vi en liten hall. Vi ska fortsätta ner på nedervåningen. Och här inne har vi ett kök. Och just den här bänken brukar jag själv faktiskt typ aldrig använda. Men jag gillar verkligen mönstret uppe på själva bänkskivan, eller vad man ska säga. Det var verkligen jättefint. Och jag borde verkligen själv använda den här bänken någon gång i mitt spel. Vi går vidare ut till en stor matsal. Och så har vi ett litet tv-rum här i hörnet, och det ser verkligen supermysigt ut. Vi har även ett badrum i det här hörnet, och jag tycker det var supersnyggt. Jag älskar den där duschen, handfaten och speglarna. Och det andra var också fint såklart. Nästa hus är gjort av Becky Lou. Och vi ska såklart snurra runt lite här på utsidan, och det har hänt väldigt mycket på själva gården på det här huset, så vi ska kolla lite närmare på det. Vi har fått en massa lampor här på huset, även runt själva ön. Här har vi en jättemysig liten spaplats. Här inne har vi, det är vi kanske tänkt att ha som ett växthus. Vi har även fågelskrämman och den där bikupan där inne. Och här har vi resten av baksidan där vi har en jättemysig liten sittplats och grill och sånt där. Och här är typ en liten lekplats där man kan stänga in sina barn kanske, så har man lite bra koll på dem. Det är verkligen jätteroligt att se, ja, men se liksom den här tomten så himla omgjord mot hur jag gjorde det från början. Jag tycker att det blev superfint. Vi ska också gå in i själva huset, och jag känner på en gång att jag gillar verkligen färgerna här inne. Väldigt så här färgglatt och fint. Här har vi ett stort sovrum med en väldigt stor garderob. Och, ja, det ser väldigt så här harmoniskt och fint ut, och jag älskar verkligen det här rummet. Det finns stora glasdörrar in till det. Här har vi en toalett med en massa blommor, och det känns ju väldigt fräscht att ha en massa blommor inne på en toa. Här tror jag även att personen har gjort som ett skötbord, och jag har typ aldrig ens tänkt på att man kan göra sådär. Jag vet inte vad det är. Elegant. Okej, det är typ en stol som de har satt ihop med ett prylavlastningsbord. Och det var verkligen smart att göra sådär. Det såg så himla gulligt ut. Här har vi en liten hall, och det kommer även in till ett småbarns- och bebisrum. Alltså så himla fint. Grönt färgtema. Jättegulligt. Och vi ska fortsätta ner till nedervåningen. Och här inne så har vi först en toalett eller ett badrum, och det var verkligen en smart idé att man sätter in duschen, och sen även att personen har gjort såna här väggar med fönster i. Det verkligen gör så att det blir som en avdelad liten duschyta. Vi har tvättmaskin, och går vi vidare ut här så har vi själva tv-rummet, och det var verkligen jättesnyggt att sätta ihop de här skåpen så här med en stor tv. Det ser så himla mysigt ut med de här kuddarna. Och vi går vidare. Vi har en liten kontorshörna. Och det var verkligen jättefint att man har, ja men, ni ser ju hur planlösningen är. Jag tycker den känns väldigt kreativ, och den var väldigt fin och mysig.
går vi vidare här. Så har vi ett matbord, vi har även en stor julgran och här har vi självaste köket. Jag gillar verkligen den öppna planlösningen i huset och vi har både så här kyl och frys antar jag att det ska föreställa med en vägg emellan. Superfint hus, verkligen. Nästa hus är gjort av Ali Boklund. Hej Sims Queen, detta hus har jag byggt åt två tjejer med en hund. Min tanke är att det är två tonårssystrar som lever tillsammans men som sen hittar sina drömpojkvänner och flyttar isär men håller kontakten sen genom middagar, resor och barn som är bästa vänner. Jag hoppas att du gillar mitt hus och det skulle vara jätteroligt om du kunde göra en serie genom min beskrivning om två systrar och så vidare. PS, älskar dina videos. Tack så himla mycket och jätteroligt att du skriver en liten berättelse om hur du har planerat med huset. Och här har vi utsidan på detta hus som ser ut så här. Vi har såklart en liten agilitybana här ute. Det var ju tanken att man skulle ha systrar, två systrar och en hund där inne. Och går vi ner till den översta våningen så ser det ut så här. Och vi har först ett sovrum som var jättefint. Jag gillar verkligen färgen på sängen, den passar väldigt bra. Och det här gillar jag verkligen, kolla den här garderoben, det är liksom glasdörrar in. Först har man en spegel och ett sminkbord och sen har man även två skyltdockor här inne som jag antar att man kan liksom sätta på olika kläder. Det var verkligen en jättehäftig idé. Går vi ut så har vi en liten hall men även ett badrum med väldigt mycket gråa färger. Jag tycker att det passar så himla fint och bra och har rosa handdukar till grått. Går vi ner på nedervåningen så har vi först ett TV-rum som ser ut så här. Det ser väldigt så här lyxigt och mysigt ut. Vi har en fin hundsäng också, lite leksaker till hunden. Går vi vidare ut hit så har vi en liten hall och ett matbord. Det är så här, det fortsätter med en liten lyxig känsla genom huset tycker jag. Och här kommer vi in till ett väldigt, väldigt stort och fint kök. Jag gillar som sagt, och det har jag sagt det väldigt mycket tror jag, att jag gillar grått och svart. Men jag gillar verkligen det och här inne har vi också som matchar badrummet på ovanvåningen. Superfint. Nästa hus är gjort av Helena Valentin. Hej, det var kul att inreda detta hus. /Ida, PS, älskar dig. Tack så himla mycket. Så då ska vi ta en liten trädgårdstour på det här huset. Och trädgården ser ut så här. Vi har även en liten önskebrunn i denna trädgård. Går vi ner på självaste övervåningen så ser det ut så här. Vi har ett litet sovrum till ett litet småbarn. Och det såg jättemysigt ut. Jag tror verkligen att ett småbarn skulle uppskatta detta rum. Det är väldigt mycket färger och leksaker. Går vi vidare ut ifrån det rummet så kommer vi till ett vardagsrum eller tv-rum, vad man nu vill kalla. Och alltså gud, så himla mysigt. Tänk bara att sitta här framför elden med den här mjuka mattan och kolla lite på tv. Vi kan även gå in här. Då har vi ett badrum som ser ut så här. Vi har både dusch och tvättmaskin och en toalett tänkte jag säga. En liten potta till ett småbarn. Väldigt fint och vi ska såklart gå ner på nedervåningen. Någon som har gjort ett sovrum på nedervåningen tidigare. Inte i den här videon, kanske liksom att någon annan har gjort det som jag inte har sett. Eller typ i förra videon, för det var ett tag sedan jag gjorde den. Förra videon, men jättemysigt att ha sovrummet här nere. Inga fönster, men det kändes ändå så här. Det känns väldigt mysigt att inte ha några fönster här inne faktiskt. Med lite så här mysbelysning. Vi har även en toalett här nere som matchar toaletten där uppe. Även en liten potta här nere och det är ju smart att ha pottan på flera olika våningar. Kommer vi ut här så har vi en liten kontorshörna med en dator. Vi har det här spelet. Jag kommer inte ihåg, heter det typ den sovande laman eller... Jag kan inte kopiera den. Ja, brädspelet Laman sover, så heter det. Och en sån här utegångstavla och så går vi vidare. Och här kommer vi då in till köket. De har två spisar så simmarna kan laga mat samtidigt om de skulle vilja göra det. Ja, jag tycker det var väldigt fina färger. Det ser så himla mysigt ut. Nästa hus är gjort av Louise Lion Rider. Och det huset ser ut på det här sättet och här har vi en liten mysig trädgårdshörna. Och vi ska självklart fortsätta in på andra våningen i huset.
Och först så kommer vi in till ett väldigt stort sovrum. Det är även kattvänligt, kanske även hundvänligt. Men det är en väldigt så här, stor kattgrej. Och så mysigt att ha det i sovrum. Och gud, det, här har de även gjort en bastu. Jag har inte sett någon som har gjort ett bastu tidigare i det här huset. Så det är ju jättemysigt att någon har gjort det. Och det är väldigt så här, kul att se hur mycket olika idéer folk har för det här huset. Och vi ska såklart gå ner på nedervåningen och här har vi ett tv-rum. Som även det ser väldigt mysigt ut. Det ser väldigt så harmoniskt ut med lite sån här stendekoration på bordet. Här har vi även en liten myshörna eller vad man nu vill kalla det för med en öppen eld och en sittpuff och en fåtölj. Här har vi en hall med lite avhängningsytor och sen kommer vi in till självaste köket som ser ut så här. Och ja, det här är den här bänken som jag typ aldrig själv har använt förut, men den är verkligen fin. Och så har vi lite koppar för te och sånt där och här kommer vi in till badrummet. Åh, de här handfaten var ju superfina, även de här har jag inte heller använt. Men de var jättefina och det är verkligen så här kul att se hur ni gör. För det är så mycket möbler som ni använder som jag typ själv aldrig har använt som är jättefina. Nästa hus är gjort av Vilma Valbo. Jag kan ej skriva en story här för det står att jag inte får använda de orden. Nej, vad synd. Och vi ska såklart gå igenom en liten trädgårdstour. Här har vi även en liten balkong här uppe som såg så himla mysig ut. Fint med den här lilla skorstenen som sticker upp också och jag gillar verkligen de här sofforna. Så himla färgglada och fina. Vi går vidare på den lilla trädgårdståren och här har vi ett matbord under en sån här, jag vet inte vad det heter, men under ett tak i alla fall. Så det är väldigt bra ifall att det börjar regna. Vi ska gå in och kolla hur själva huset ser ut på övervåningen och först så kommer vi in till ett barnrum. Åh gud. Det första jag lägger märke till är ju den här lilla sovdelen och det här var verkligen så smart och tänk hur mysigt att få sova här inne. Jag måste verkligen använda det här i något av mina hus sen, så tack för att jag fick det tipset. Förlåt för att jag tar det tipset ifrån dig, men det var jättesmart. Och det är även ett sovrum för vuxna simmar och det ser väldigt lugnt och harmoniskt och fint ut. Alltså jag säger typ att alla era sovrum ser harmoniska ut och jag menar ju, alltså jag tycker bara att de gör det. Alla så här, det känns liksom lugnt där inne och det är ju verkligen så man vill ha ett sovrum. Här har vi ett till barnrum som ser ut så här. Med en massa så här färgglad. Alltså gud, jag har ju typ inte använt de här tavlorna. Jag tror, det här är nog tavlor som någon sim har målat tror jag. Alltså de var så fina, jag önskar att de fanns i spelet så att jag själv kunde använda dem också. Här har vi ett till barnrum och det ser ut som att det kanske mer är till en tonåring. Det var verkligen supersnyggt. Går vi vidare ut här så har vi en hall som leder oss ner på nedervåningen. Och först så kommer vi in i det här rummet som är både en matsal och ett tv-rum som ser jättemysigt ut. Vi har fler sådana här tavlor som jag tror att någon sim har målat. Och de, ja precis, här står det, målad efter referens och de är verkligen så himla snygga. Jag borde också göra sådana där tavlor lite mer så att man kan få fler olika. Här är en till sån tavla. Laddar man ner det här huset så kan man även sälja de här tavlorna om man vill ha pengar. Fast det här huset är ganska dyrt så då kanske man redan har fuskat för pengar i sådana fall. Här har vi köket med lite, med lite gulliga kökstavlor. Som ser ut så jättefint. Kök. Här har vi en liten skylt, eller ja, en tavla med text på. Vi kommer in till badrummet som ser väldigt så här fräscht ut. Nästa hus är gjort av Signolf. Hej Sims Queen, detta hus som jag inrättar min tanke att en singelmamma och hennes barn ska bo. Hoppas du gillar det. Och vi börjar och kollar runt i trädgården hur det ser ut här. Och vi ska självklart gå in på övervåningen också. Och först så kommer vi in i detta lilla rum. Som ser ut att vara typ ett vardagsrum. Vi har en tv och en bokhylla och en sån här mysig eldspis. Och vi har även en hamsterbur, eller ja, en råttbur var det tydligen. Går vi vidare ut så kommer vi till en liten hall som ser ut så här. Och jag glömde säga att jag tycker att det är mysiga färger där uppe. Det är lite så här svag belysning så det ser mysigt ut. Här har vi självaste badrummet.
Även det var väldigt fint. Jag gillar verkligen det badkaret som var utplacerat där. Kommer vi ner här så har vi då ett stort sovrum och den här idén var jättesmart. Personen som har gjort det här har då gjort de har gjort ett stort sovrum både för ett barn och för en eller två vuxna simmare. I det här fallet var det väl en singelmamma som skulle bo här med sitt barn. Och så har de satt en liten halvvägg emellan och de har även fått olika tapeter. Det ser så mysigt ut. Går vi vidare ut här så har vi då en hall och sen kommer vi in till självaste matsalen. Och här inne har vi det lilla, lilla köket. Det här är nog det minsta köket som jag har sett i det här huset, men det var också jättefint och roligt att se nya idéer. Nästa hus är gjort av Patricia Sjögren, jag antar att det ska vara Sjögren. Och här har vi då hur detta lilla hus ser ut och självaste trädgården. Här har vi en mysig liten avslappningshörna. Nej, alltså gud, tänk att ligga här. Och bara ligga här och chilla och kolla ut i skogen. Vi har lite plats för att plantera, vi har som ett litet utekök här. Det var verkligen superfint. Men vi ska fortsätta in i huset och på övervåningen så ser det ut så här. Först så kommer vi till ett barnrum som är väldigt färgglatt. Jag gillar när man sätter ut så här mycket dekorationer för det ser ju verkligen ut som att det är någon som bor här och någon som har satt upp en massa bilder på sina vänner kanske. Nästa rum här inne är då detta som kanske är tänkt till en vuxen sim eller två vuxna simmar och alltså gud vad fint det var med de här färgerna tillsammans. Mycket så här blått och grönt och beige. Det ser supermysigt ut. Det här var också lite så här ny idé att man har satt byrån utav änden av sängen. Jag gillar verkligen den idén, det var jättefint. Och så har vi som en liten kontorshörna i den här änden av rummet. Går vi vidare ut i hallen så har vi ett till barnrum här. Gillar även färgerna här inne väldigt mycket. Mycket såhär lila och blått. Det var verkligen superfint och det ser supermysigt ut för ett barn att bo där inne. Här ute har vi en hall så vi ska gå ner vidare till nedervåningen. Och här har vi först då ett vardagsrum och alltså gud, jag gillar verkligen hur det ser ut. Den här tapeten är lite såhär lyxig, lite blå-vit färg. Sen har vi väldigt mycket vita färger. Det här TV-bordet är så himla häftigt. Och jag gillar verkligen den här djurmattan som ligger här. Väldigt fint hus anpassat för både simmar och djur. Går vi vidare ut här så har vi en hall med lite avhängningsytor. Och så har vi en sån här väggavdelare som någon har ställt i för fönstret och det var verkligen en supersmart idé. Ibland kanske man inte vill ha typ vanliga gardiner utan då kan man göra så här istället. Det var verkligen jättefint och går vi vidare här så har vi då självaste köket. Och den här tavlan var ju verkligen passande till ett kök, det är liksom olika mat och sånt där på den. Det var verkligen häftigt att ha sånt där färgglatt kakel med ljusa träskåp och vi har ett litet matbord här. Alltså gud vad fint med den här kvasten som hänger här. Jag måste verkligen börja använda mer såna här objekt eller dekorationer i mina byggnader. Går vi in här så har vi ett badrum och det här badrummet såg väldigt harmoniskt ut. Alltså, man kan se att det har gått sönder lite här också och det gör ju också att det känns väldigt så här verkligt för alla hus är ju inte helt perfekta utan ibland har det ju gått sönder lite i hus och sånt där. Nästa hus är gjort av Atrejo666. Hej, jag är en tjej som heter Amanda och i mitt hus bor en tonåring med sina två yngre syskon. Och här har vi det huset. Vi ska gå en liten rundtur på hur det ser ut i självaste trädgården och det ser ut så här. Vi ska gå till uppvåningen. Och här har vi det första sovrummet i det här huset och det här är väl förmodligen till tonåringen och även till ett småbarn. Vi har en dator, även ett sminkbord och jag tror verkligen att en tonåring och även barn skulle trivas väldigt bra inne i det sovrummet. Här ute har vi en hall med en till säng för ett litet barn förmodligen. Och här inne har vi då toaletten och man kan ju så här se lite att det är verkligen tonåringar och barn som bor där inne med den här mattan som ser väldigt så här färgglad ut. De hade en väldigt fin tapet inne i badrummet.
Men vi ska fortsätta ner på nedervåningen och även här så fortsätter det att vara väldigt färgglatt. Väldigt mycket lila färger och ja, i tv-rummet så ser det ut så här. Går vi vidare utifrån det så har vi ett, ja men det känns som ett så här kreativitetsrum. Vi har liksom den här mikrofonen, gitarrer, målstativ, vi har en liten bar. Så simmarna kan verkligen utföra mycket aktiviteter i huset. Och här har vi ett litet middagsbord och självaste köket. Och sen kommer vi in här till badrummet som ser ut så här. Superfint litet hus. Nästa hus är gjort av Vingla 06, ett hus där ett ungt par bor. Det var superkul att inreda, det är väldigt modernt och min stil. Haha, love you. Och det huset ser då ut så här i trädgården. Lite fina solrosor på bordet där. Om vi går ner till övervåningen så ser det ut så här. Och jag känner på en gång, jag gillar verkligen färgerna som var här inne. Superfint, här har vi då ett sovrum till lite äldre simmar eller vuxna simmar kanske. Vi har ett badrum. Återigen, jag tycker verkligen att grått och rosa är jättefint tillsammans. Och här har vi en hall. Och jag gillar verkligen färgerna på tapeterna, de passar jättebra tillsammans. En liten så här lugn, harmonisk, mysig liten hörna. Vi ska gå ner till nedervåningen. Och först så kollar vi på detta rum som är ett tv-rum. Det ser också så här lugnt och harmoniskt ut. Grått och rosa, alltså så himla fint. Här kommer vi ut till självaste hallen. Med, vi har ett fiskakvarium där och lite avhängningsytor. Vi kommer in till köket. Som ser lite så här äldre ut, men det är också väldigt mysigt. Vi fortsätter liksom med stil i grått och även lite träfärgat. Och så har vi det lilla badrummet, eller ja, jag skulle inte kalla det här ett litet badrum, det är faktiskt ett ganska stort badrum, men det ser ut så där, jättefint. Och jag tänkte faktiskt att det här får vara det sista huset för den här videon. Så det är jätteroligt att kolla igenom hur ni alla har inrett det här huset, jätteroligt att se olika idéer och jag hoppas att ni har gillat den här videon, så ses vi snart igen. Hejdå!